Jag heter Rebecka Tudor och är präst i Tyresö församling. Jag heter Anders Ekenhill och är också präst i Tyresö församling. Inför en vigsel så brukar det finnas ganska mycket frågor. Och vi tänkte visa lite runt omkring, rum där man kan vara och hur man kan gå och stå. En guidad tur före och efter vigselakten. Så häng på! Nu är vi i brudkammaren. Här kan vigselparet vara och fixa det sista och göra sig i ordning. Ja, men precis. Ganska ofta så vill man ju som brudpar inte möta alla gäster innan vigseln. Och därför så är det så bra att det här rummet finns. Och då är det dessutom så att man kan dra ner. Men man kan också tjuvkika ut lite. Kolla, har mormor kommit? Och sådär. Här inne brukar det vara pirrigt och nervöst och mycket förväntan. En ganska härlig känsla. Och när man är pirrig och nervös kan man också bli väldigt kissnödig. Det finns en toalett precis utanför det här rummet. En stund innan vigseln så brukar prästen komma in här. Och så kan man bara checka läget det sista. Det är bra att tänka på att man är sällan ensam om att ha en vigsel en dag, utan det är ofta flera gudstjänster efter varandra. Så därför är det viktigt att tänka på att man tar med sig allting som finns här inne, om man har med sig jackor eller värdesaker eller vad det ska vara. Det kan ju vara bra att ha utsett någon som tar värdesakerna härifrån, så att ni inte behöver tänka på det när ni ska gå in i kyrkan sen. Men här inne kan man ju vara då fram tills att klockorna ringer, för det är signalen att man ska gå ut och ställa sig framför kyrkporten, och då är dörrarna stängda och kyrkklockorna ringer i typ en minut, två minuter, kanske till och med tre minuter. Så man har gott om tid och man hör dem. När kyrkklockorna ringer så kommer ni ut ifrån brudkammaren, ställer er framför kyrkportarna som är stängda. När musiken drar igång in i kyrkan, då öppnar vaktmästaren portarna. Och det är dags för er att gå in till eran vigsel och gå då långsamt. Varsågod. Ibland får vi frågan hur man kan pynta kyrkan med blommor och sådär. Och då har vi såna här vaser som man sätter ner i bänken så här. Och då kan man sätta små blommor här. Men då är det viktigt att man efter vigseln är slut plockar undan de blommorna. Det kan ju vara så att det är ett vinterbröllop och att det är mörkt ute. Då kan det vara fint att ha ljus istället hela vägen ner så här i gången. Nu är vigseln slut och brudparet är ju de som kommer ut först ur kyrkan. Men många vill ju komma ut och mötas av sina vänner och släktingar. Så då går man runt och kommer ut en gång till. Mm. Så bara häng på så ska vi visa. Har kommit hit för att vänta in att gästerna går ur kyrkan och ställer upp sig vid trappen för att ta emot er igen. Och här kanske ni blir i några minuter. Det tar ju ett tag innan gästerna har kommit ut och sen kommer någon att säga till er när det är dags att igen gå in i kyrkan. Ja? Vi går vidare. Ja, just det. Det är det vi gör. Men nu är kyrkan tömd. Alla era släktingar och vänner har gått ut och ni står här och väntar på att gå ut igen. Och då kommer vaktmästaren och prästen att öppna dörrarna så att ni kan gå ut. Och möta folkets jubel. Och hurrarop. Mm. Och applåder. Det är bra om någon av era vänner eller släktingar som föser ner folk nedanför trappen. För då kommer alla att se er när ni kommer ut. Förr i tiden så kastade man ju ris och sådär. Förr i tiden? Vi vill verkligen varmt rekommendera att man blåser såpbubblor istället för att typ kasta ris eller rosenblad och sådär. För såpbubblorna de försvinner helt automatiskt av sig själv. Medan med ris och rosenblad och så blir det så skräpigt. Och eftersom vi ofta har många vigslar
på samma dag, så rekommenderar vi varmt såpbubblor. Så att är ni redo att gå ut och möta folkets jubel nu, eller? Ja, men då öppnar vi portarna. Thank you.